Man är aldrig jättesugen på att gå upp på morgonen i november, tycker jag. På något sätt särskilt inte när man har sovit riktigt gott. Och alla de husen som jag har köpt så har jag sovit så jättefint i. Det var en ren slump. Och Berghem är inget undantag. Jag sover så jättegott här. Fastän det är trafik bara några meter utanför fönstret så är det så bra vibbar i huset. Man slocknar som en jag vet inte vad. Orolig igår efter att vi hade gjort korv mitt i natten. Så tänkte jag att jag skulle prova i år att frysa dem, typ styckfrysa dem, precis som man gör med bär. Så man bara kunde lägga dem på bakplåtspapper i frysen. Och det funkar ju bara när det inte är så mycket saker i frysen. Eftersom den här frysen är helt ny så är det inte så mycket saker i den förutom kött. Och så funkar det. Det var ju bra. Första bakslag. Här har varit någon och ätit bokashi kompost i mitt land. Helvete. God morgon och välkommen till november. En liten rapport som jag tänkte skulle sträcka sig över den här söndagen. Jag har vaknat här efter att ha haft en korvstopparkväll tillsammans med min vän Fredrik. Så hela köket är lite korvigt och det doftar av korvkryddor. Och ute i frysen i förrådet där ute så såg du en del av det som vi hade gjort igår. Supermysigt var det. Och vi har tänkt att det här ska vara en liten tradition. Att vi stoppar korv en gång om året. Så den här söndagen ska jag jobba. Och sen så är mitt lilla bonusprojekt att jag äntligen ska ta mig an källaren. För att jag har ju en liten matkällare. Och den är fylld med elektriska prylar typ. Och det ska jag göra i ordning idag. Och lägga ut fint papper på bänkarna. Och ställa upp alla mina matprylar och sådär. Så det ser fint ut. Så det är dagens plan. Jag tänkte bara att ni får hänga med idag. Promenadskorna på. Och så bara ut i härliga regnvädret. Regnar och blåser. Då lyssnar jag på poddar. Jag brukar lyssna på olika mediepoddar. Jag lyssnar också på P1-dokumentär eller P4-dokumentär. På bra radio som är bra producerat, bra ljudmässigt och sådär. Det tycker jag är rofyllt. Ja, god vänner. Nu är vi i min källare. Och det här är en plats som jag uppskattar jättemycket med det här huset. För att den här platsen finns ju inte hemma. Vi har ingen källare. Vi har en krypig grund som är så krypig så det går inte ens att krypa där. Men här finns faktiskt ett förberett utrymme för typ en matkällare. Och det är ju jättelyxigt. Nu tycker du kanske att jag ser lite konstig ut. Så jag har packat in hela mig, mössa och luva som jag omsorgsfullt har
packat in huvudet i. Det finns några saker, två saker i huvudsak som jag är, tycker är väldigt, väldigt obehagligt. Och det ena är spindlar. Men ända sedan jag var liten och det hoppade ner en spindel från taket i mitt rum och bet mig på halsen, så har jag tyckt att spindlar varit väldigt obehagliga. Och här inne finns det finns spindlar då. Det är riktigt stora, såna äckliga spindlar som har, du vet, det ser ut som om de har ett helt ägg bakpå. Den luckan, den leder in till krypgrunden. Hela det här huset är byggt på ett berg. Ett berg som sluttar. Och sen kan man då krypa runt den här lilla kokongen av betong som jag står i. Men där är det så sjukt mycket spindlar. Och jag har öppnat den luckan naturligtvis och tittat in, och det är jätteäckligt. Den andra grejen som jag är rädd för jag vet att det är någonting som ni tänker på nu. Ja, vad är den andra saken? Det är explosioner. Jag tycker det är jätteobehagligt när det exploderar. Saker som av misstag exploderar. Vi har haft tryckkokare hemma när jag var liten som exploderar. Så obehagligt. Men så här ser det ut, och det som jag har tänkt mig idag och som jag också har laddat för sjukt länge nu, det är att jag ska röja ut allt det här i det här lilla utrymmet som inte är mitt. Det här har de ju använt mest som ett förråd för väldigt många elprylar och målarfärgsgrejer och lite isolering och sånt. Och jag vill ju använda det här som en jättefin lagringsplats för mat. Så jag är inte så intresserad av att ha de andra grejerna, utan då ska jag ta bort dem. Och sen har jag köpt ett sånt här, jag tror det kallas för hyllpapper, typ ett bänkpapper, som jag ska lägga ut här. Och det är bara för att min son Otto, han har en mental bild liksom av det perfekta skafferiet, och han kommer få dåndimpen när han kommer hit ner och det ligger ett gulligt papper och så står alla våra burkar på där. Roligt! Det är ju alltid väldigt spännande, tycker jag, att ta över ett hus, också delvis för att det finns en massa saker kvar från tidigare ägare, och går alltid att göra lite fynd. Sen är det lite roligt att se, för att på här så ser du små häftstift. Och det vittnar ju om att någon gång i tiden så har någon som har bott här häftat eller satt fast med sån här små stift. Som en liten spets eller någonting på den här kanten, på brädkanten. Så här har ju varit ett skafferi. Den här enorma frigolitlådan jag tänkte skulle faktiskt få stå kvar här, för att man vet inte. Jag vet ju inte hur det här utrymmet funkar när det är... Fy fan vad äckliga de är! När man ska slå ihjäl spindlar måste man ha en platt sko. Det är en sak som jag vet. Aha! De passar ju. Tjoho! Det här är ett sånt här papper som är speciellt gjort för hyllor. Så det är mycket tjockare än ett sånt här presentpapper. Alltid när jag håller på med papper och såna här saker så får jag såna minnesbilder till hur det var när jag var 15 och man skulle välja gymnasium. Och så valde jag mediegymnasiet till min pappas stora förtret. Han tyckte jag skulle läsa teknik eller samhällsvetenskap eller någonting annat. Så man blir någonting. För det här med att jobba med media, det var ju bara att klippa och klistra. Han såg framför sig liksom att det var pappersarbete. Och det tänker jag alltid på när jag gör någon gång emellanåt någonting som har med papper att göra. Nu hade han ju oerhört rätt i för sig, mannen, eftersom det ju innebär en hel del klipp och klistra, fast framförallt med ljud och bild och sådana saker och text. Men ja, det här blir superfint!
Åh, skönt att hämta andan lite. Det här med att lagra saker och ting i en sval källare, det har jag ingen erfarenhet av alls. Jag är helt ny på det området, så om du har några frågor så är det ingen idé att du ställer dem till mig. Utan det här är ett så här, trial and error år för mig. Jag har till exempel bara några burkar med mjölksyrat där nere, för jag vet inte om det är en bra idé att ha mjölksyrat på det sättet. Min farmor Elise hade ju en jättefin liten matkällare med precis sånt där papper, du vet, och små spetsar på hyllans kanter och så. Det var inte riktigt så svalt som det i mitt utrymme. När det är kallt ute, då är det ungefär 6 grader där. Så det är ju motsvarande ett kylskåp. Men nu var det 10 grader. Så i december, då ska jag skörda de här godsakerna som är kvar. Rödbetorna och mangold och purjolök och lite kål och sådana där saker. Och jag ser ju redan nu att jag kommer att fullfölja mitt projekt. Jag kommer att ha saker att skörda under hela året som jag har haft det här huset nu. Och det är ju magnifikt. Det är ju något speciellt med att ha en egen trapp att sitta på. Eller hur? Det är liksom sinnebilden på något sätt av att ha och äga ett eget hus. Att ha en trapp och sitta och dricka te eller kaffe på i ulltofflor och filosofera lite. Det här huset tycker jag är så roligt också för att det ligger precis mitt i byn. Så man har trafiken ganska nära, ser vilka som passerar. Det är ganska många som passerar ändå under en dag, även om det är en ganska liten by. Men hemma på Bökebacken så är det ju... Ja, man får vara glad om det kommer så här 3 bilar på en dag. Ungarna tycker att det här är ungefär att likställa med stan för att det är så mycket liv och rörelse.